Hallå eller? Nu är vi i Göteborg. Nej. I Stockholm, hur fläktar man loss lite? Sådär. Nu har vi varit hos svärmor och hämtat en soffa. Och ja, det besöket har väl gått, ja, rätt ok. Dumt att klaga. Eller Märta? Dumt att klaga. Ja, just. Ja, nej. Slut nu. På väg hem. Jag var på McDonald's och skvala lite. Sen har jag fått en redig Fanta milkshake. Fanta dricka utav mig. Här då. Så låg och käka någonstans. Se ifall det blir mot Uppsala kanske. För det är nog lättare att hitta där. Och det snöar ute. Och ja. Har man någonting annat att säga? Vet inte. Ny soffa. Ja, ny soffa och hämta soffa. Eller ja, vi får se hur det blir efter ovädret. Vi har klädställning och grejer på den. Så jag hoppas att det ser hyfsat ut. Jo. Så nu ska jag inte prata så mycket mer så att vi hittar härifrån. Så man får det fint så länge. Egentligen så borde vi åka till LSS-byrån och braka loss där, vet du. Storma in som Allan Svensson. Här får prata med chefen. Nu är vi här. Vad vill ni? Vi vill ha bostad. Nu. Ja. Nu. Kismo. Kismo. Nani. Mot. Koiv. Koiv. Nej. Titta. Kismo. Här har du korv. Oj, det är jättebra. Tjera igen. Ja. Sluta med det här så blir det ett radikalt kort klipp. Och ni har fått mycket info på detta, så ses vi senare. Ha det gott så länge och kommentera gärna ett tudelu eller två, så blir vi glada tillsammans. Tjo!